Helt blek, och då blir inte pappa heller. Detta är frågan om att jag blev brun på kanske 45 minuter, så det är inte ens det. Och det är inget märkvärdigt med det, men man får tycka det är väldigt roligt att säga det. Det jag förundrar mig var att man får ju bleka under sommaren när solen har gassat i 3 veckor. Då brukar jag säga, alltså, du är så fåfäng så du är rädd om din hy. Ja. Så att jag vänder på detta. Den frågan du ställer till mig här nu, den har ställts 1000 gånger. Mm. Och du är så begåvad så du kan ställa andra frågor till mig. Ja, det kommer folk förmodligen. Men jag svarar vänligt på dem. Jag svarar, jag blir inte ett dugg provocerad. Jag blir inte arg heller. Det är ju, du väcker ju väldigt mycket delade känslor. Du höjs till skyarna, och så finns det de som säger till exempel att Stig Malm, om jag har läst rätt, har sagt: jag äter hellre dagmask än läser Ranelids böcker. Det är 2 fel i den utsagan, och de är absolut fel. Du kan fråga Stig Malm så ska du ha att jag har rätt. Han sa att han hade en god vän som hade sagt det. Och det sa han bara för att provocera mig, därför att han påstod att jag hade talat illa om och skrivit illa om, vilket jag inte har gjort. Jag har inte skrivit illa om Lisa Marklunds bok. Jag sa att 1 miljon människor kan skriva som hon, men av 3 miljarder människor så är det smickrande och en komplimang. Han har aldrig sagt det, han har aldrig läst mig heller. Nej. Så det är ett fall, sa jag med 3 meningar. Så hur vore det när man försöker läsa in en person i tidningen? Absolut, absolut. Och dessutom är det så att av de cirka 4000 mejl jag har fått efter Stjärna på slottet, finns det inte en graf, inte en stavelse som är positiv eller negativ. Alltså, jag tror ingen svensk författare har fått vackra recensioner jag har fått. Så de där delade meningarna, de är inte sanna. Jag ställer upp att man har olika uppfattningar om mitt språk, att det kan vara för tätt med metaforerna, att det kan vara svulstigt. Det tar jag gärna en fullkomligt förutsättningslös diskussion om, för det tycker jag är väldigt spännande. Jag blir inte arg för detta, jag blir inte kränkt av det heller. Men däremot så är det så att när du säger att jag väcker känslor, ingen annan författare gör det i Sverige. Jag menar, P.O. Enquist, är det så? P.O. Enquist, Torgny Lindgren och Kerstin Ekman har inte så stor träffyta som jag. För att har du mitt språk, min bil, namnet på Jaguaren på registreringsskylten. Du är Jaguar. Ja. Och dessutom talar som jag gör, skriver som jag gör, ställer upp i reklamsammanhang för Ikea, Telenor, Arla, Posten, Storstockholms lokaltrafik. Nu kommer jag att få göra reklam för ett läkemedel. Om jag har sådan stor träffyta så är det lättare att skjuta på mig. Mm. Människor som är ängsliga och rädda om sitt liv och sin prestige, de kan ju gå undan när livet är slut och säga att ingen attackerade mig. Men Björn, den gängse, men vi har ju ofta en fördom om författaren som en ganska introvert figur, skäggig och vänder sig bort från det här livet, försöker se något större i det hela. Och du är ju i så fall tvärt emot en sådan, vad ska jag säga, nidbild av en författare. Ja, det kan man säga, men samtidigt är det så att ingen kan ju ta bort att jag var filosofilärare. Att jag har undervisat religion. Mm. Att jag har fått enorma utmärkelser. Är du religiös? Ja, oja. Vad tror du på? Jag tror på Gud. På Gud? Ja, Ber du varje dag? Nej, på ett sätt gör jag det genom att jag har en andaktsstund för mig själv där jag samlar mig kring vad jag har gjort och vad jag ska göra. Och dessutom har jag obrutet under alla år i offentligheten respekterat andra människor. Går du i kyrkan? Det händer att jag gör det, men jag framträder ofta i kyrkor. Jag har nu framträtt i över 100 kyrkor i Sverige. Mm. Men det viktigaste för mig är att du praktiskt visar i etik vem du är. Därför att etiken kan inte sägas, den måste visas precis som matematik. I den stund du tar ett steg över en bopelar skugga i Calcutta eller Bombay, där ligger en tiggare och du är totalt likgiltig, då begår du en etisk handling. På samma sätt om du talar illa med invandrarna när dina barn sitter bredvid, då begår du en etisk handling. Alltså, etiken måste för mig visas som en Teresa eller en Gandhi eller en Nelson Mandela. Eller, är det dina stora föredömen? De är i alla fall sådana stämmer i en gigantisk klaviatur. I en orkestering som gäller över hela jorden. Jag är ju hoppfull för mänskligheten därför att jag hävdar att mänskligheten måste döma sig upphörligt till att vara mer god än ond. Vilket den också är. Men det finns dagliga bevis på motsatsen. Absolut. Men vi fokuserar gärna kring det dekadenta och depraverade och nihilistiska. Men icke desto mindre ska du veta, redan under andra världskriget med Finlandshjälpen i dagens konsumentprisindex skulle röra sig om 20 miljarder kronor. Du har tsunamin, du har Haiti, du har alla dessa människor som skänker organ. Alltså ta sin egen kropp för att en annan människa ska överleva. Skulle du kunna tänka dig att göra det? Absolut. Ingen tvekan alls. Skulle något av mina barn behöva min njude så är betänketiden ingen alls. Nej. Alltså för mig. Hur många barn har du? 4. 4 barn. Det är bara så att du måste alltså praktiskt visa vem du är i handling. Gör du det varje dag? Jag försöker det i alla fall. Mm. I den stunden jag sitter här så behandlar jag dig med respekt. Jag kommer i tid. Jag är alltid nykter.